Get jazzy on it. Aj, aj, aj. Så ja, hej. Här har varit nice musik. Här har varit en underbara utsikt. Jag tänkte visst att det rövlådan gick upp precis när jag började filma. Här har vi våran fina måltid. Det här är våran riktiga grillmästare. Masterchef. Ska du inte söka eller? Nej. En sak i taget. Jag börjar med Ninja Warrior. Just det, Ninja Warrior. Ja, det var exakt det jag gjorde också på video. Vilka snygga brillor du har då. Vart? Filma på brillorna. Ja. Vart? Brillorna så filmar vi oss själva. Vart? Ja. Man ser mig. Man ser det. Aj, aj, aj. Vart har du köpt dig? Toalettpapper måste vi ha med dig. Vladimir, varför tog du med toalettpapper? För att jag ska hjälpa dig Lasse. Va? Här, det är lugnt. Varför tog du med det här mannen? Är det bajsnödiga eller vad är det frågan? Ja. Okej, det kan behövas. Ja.